Mutomba till Henok Goitom. Ösen. En stickare som når fram faktiskt till Podes med offside. Målvakten Asper. Ösen. Snabb ytterback tar upp bollen på ett ganska bra sitt. Har med sig Harris Radetinac, skickar in boll mot Ekenberg. Här kommer Pode. Det är inte så dumt tänkt. Nils Kennedy Bonanike får Arakoyo emot sig. Agadius. Som är stark i luftrummet. Mutomba. Mycket bra gjort av Mutomba i första läget. Utmanar Ösen. Kennedy Bonanike. AIK vann med 3-1, så att det är klart att lite känner Mjällby det här att nu möter vi AIK, det brukar vara svårt att göra mål. Det är tung statistik som talar emot, men det är också det här med att man, vi har även Anders Tottsson som pratar defensiv, få ihop defensiven, och sen har du statistiken emot, och risken är ju ibland att du blir lite passiv när du prioriterar defensiven under hela veckan för att sätta den, och sen ni och ni får dela poäng från toppen. Sen till Arokoyo. Där finns Per Karlsson. Så gjorde en väldigt fin match senast. Mutomba. Ösen. Och inkastet för... Andreas Blomqvist mot Ösen. Som skickar upp en boll för Ekenberg. Anders Martin Mutomba. Men som hittar Goitom. Väldigt fint spelat igen med Goitom. Ösen. Snabbt tillbaka i sin försvarsposition. Han försöker trycka ner tempot. Inte gå igång för snabbt. Ösin. Får ett nytt inkast. Ösin. Kommer han runt här på kanten? Nej. Bra gjort av Mutomba. Martin Mutomba mot Ösen igen. Klackar sig runt på kanten. Ösen. Med bra försvarsspel. Av... Det är inte bara en envägsspelare nu, utan han har verkligen anpassat sig att det här är en lagidrott där du måste göra de defensiva delarna också. Här kommer Ösen. Nu är det Kennedy Monique som gör ett bra jobb, men Ösen arbetar hårt i sin... Ösen pressar ut av Mutomba. Får bollen så småningom till Nilsson. Bollen ut mot Ösen. Som kan ta sig in i banan och hitta Ekenberg. Radetinac. Nilsson. Han får ut det bästa man kan få av det. Just när man nu får ett längre anfall så blir man tyvärr lite stillastående i Mjällby. Ingen som tar några längre löpningar, utan man står och spelar fotboll och det blir omöjligt egentligen att ta sig igenom Arsets försvar. Ösen till Andreas Blomqvist som hade läggat skjuta för ett ögonblick. Ett härligt spelhumör till Quaison. Kan han söka skottläge? Quaison. Han gör det där bra. Rundar Ösen. Quaison! Här kommer Martin Mutomba i andra vågen. Radetinac för Mjällby. Långt här borta finns Haris Radetinac som han inte alls har lyckats fått in i matchen än så länge i alla fall. Ösen kan avancera och gör det bra. Blomqvist. Agardio. Backarna i Mjällby involverade och börjar röra på sig. Ösen ut mot Radetinac. Mjällby håller kvar bollen. Nilsson med en vansinnig passningsförsök med knack på mittplan. Det höll ju på att ge ett läge för Igbonanike som är så snabb. Titta här! Och får en frispark helt i onödan utav Ösen. Det är otroligt klump. Och rätt så blir man bara lite passiv som här. Kanske missar en markering. Man löper lite för lite, man tacklar lite för lite och helt plötsligt har man gett bort ett baklängesmål och tätt på paus. Quaison. Ösen.
mycket speed som finns i Mjällbys anfall. Pode och Ekeberg är ju inte de snabbaste direkt. Här kommer Radetinac. Vänder på spelet mot Ösen. Nu kommer bollen in mot Ekenberg. Ekenberg stark i luftrummet. Den för Radetinac. Ösen mot Ekenberg. Ekenberg. Ja, det är ju en nyckel för Mjällby om Blomqvist Nilsson på det centrala mittfältet börjar vinna andra bollarna. Så kan man behålla anfallen också. Blomqvist och Ösen. Ösen kan avancera här. Nu kanske kan komma i skottläge också. Ösen. Agardius med vänster. Agardius. Tvingas bara rensa undan upp mot Kennedy Bonanike. Som vinner bollen bra. Kennedy Bonanike. Ingen frispark. Ingen frispark. Han faller. Ösen. I luften. Nu är det inte bara Ekenberg som man har där. Ösen. Mot Ekenberg. Per Eriksson finns där. Bollen går till Martin Mutumba. Mutumba. Ibland så tycker jag att Mutumba kanske borde få in bollen i första skedet. Han vill gärna dra. Så börjar mattas lite nu på sin kant. Mutumba. Ösen. Henderson. Primon. Kennedy Bonanike. Kommer inte förbi Ösen. Här är Eriksson. Här kommer Atakora. Atakora med kraftfull löpning och får med sig en hörna. Nej. Kontrollen. Det var ett ganska bra läge annars som gällde att skapa någonting. Ibrahim Moro istället. Bra ut av Ösen. Tre minuter stopp till. Ösen faller. Och Igbonanike tar tillbaka bollen. Igbonanike, vad kan han göra nu? Skjuter. Det är för själviskt. Det är...